befinner mig i Hålänge, södra Dalarna. Jag lämnade Stockholm i gryningen. Jag är på jakt efter snö. Så jag har lite olika projekt jag skulle testa där. Utöver att se efter om jag klarar av att fortfarande att tälta i snö. Så lite grann hur utrustningen står sig och sådär. Om jag hittar tillräckliga mängder snö så har jag ett litet nytt hemligt vapen att testa också. Jag hoppas här nu att Gyllenbergen, som det här området heter, att det ska svara upp mot förväntningarna. Jag svänger av på lite mindre väg. Då var ju mycket med vinter. Jag har lämnat Gyllefäbodarna. Där var det rätt mycket folk. Jag tror de flesta är här för att åka skidor, så att jag gick in på vandringsleden här. Och här var det inte lika mycket folk. Se hur långt jag kommer. Det blir ju mörkt ganska snart. Det är verkligen en winter wonderland i alla fall. Mitt hemliga vapen här i handen. Så jag ska testa det, som jag törs testa det sen. Tada! På snöskor. Man behöver inte riktigt det nu när man går. Här är lite upptrampat på leden. Men om jag ska ut i terrängen så är det väldigt vackert i terrängen. Fruktansvärt fint faktiskt. Fem tallar som föddes i början av 1700-talet. Exempel på de sista resten av riktigt gamla skog i området, Gyllenbergen. Det är verkligen slående att det är just vildmarkskänslan, att det är lite tyst. Det är lite folk här, lite fotspår. Men ja, det är lite långt bort. Gyllenbergen beskrivs som lite fjällik, lite som fjärrlik skog. Det har sin grund då tydligen i att det kalhöggs på 1800-talet tillhörde Stora. Så skogsbolaget som är nu en del av Stora Enso. Och sen eftersom det är så högt och kargt här så har det lite svårt sen att växa upp. Kan man ju tycka är tråkigt, men det ger ju givet en speciell och fin karaktär åt Gyllenbergen. Och här är, jag läste om Pers torrakskog. Det var någon kille här, Per, tidigt förstod hur viktiga torrakorna är. Bestämde, jobbade för att man inte skulle ta ner dem utan låta dem stå. Det är många växter, men framförallt djur och sådär, så håller till torraka. Det känns så lockande att trampa rakt ut i terrängen. Dra på snöskorna. Ska jag komma. Thank you.
har egentligen två syften. Två huvudsyften med den här lilla hiken. Att få testa snöskor som jag tyckte var lite kul. Och det är kul. Det är svettigt. Det andra syftet det var att testa hur mitt nya enmanstält, Hedeberg Unna, hur det klarar vinterförhållanden. Tänkte jag skulle göra en recension vad det lider. Prata lite mer allmänt om det, så känns det kul att testa det i snö också. Och att veta inför en lite längre tänkt tur, fin- och turskidor, men lite senare i vinter. Man stampar till här alltså. Alltså låter man det frysa till det för att få en bra... Nu är så pass lös snö så att... Får vi se. Och det är inte så mycket snö heller, så det är inte lika viktigt kanske, men... Vi kan bara göra ordentligt. Under ett självstagande tält, så att egentligen inte, den inte blåser så mycket, behöver inte ha så mycket pinnar egentligen. Men jag tog med för att kunna sträcka ut det egentligen mest, så att det inte ska ligga emot mig. Som jag är ganska lång, så tog jag med några vinterpinnar och får testa dem lite grann. Köpt nya såna här rejäla tältpinnar. Vanliga funkar ju inte så här års. Ja, de börjar frysa fast, så att... De vill tre gånger så. Men då är ska jag väl försöka få in grejen här och rädda i ordning så att det är lite klart när det blir mörkt. Se vad jag får ta dem här. Sova dem på annars. Släpper upp. Så. Väldigt hög tid för lite kaffe nu. Klarar sig ganska bra. Tog mer kaffe. Faktiskt. Jag har så att jag kan göra mer. En sak som är extra viktig på vintern förutom korvmacka. Det är också att man har bra ventilation i tältet. Så att det inte bildas kondens. Så vi ska ta och kolla så att ventilationen är öppen. Efter kolmackan. Kaffe. Tar och försöker ta lite bilder, lite långexponeringsbilder, för att se om det blir någonting. Det kommer bli ganska fint. Filmade lite också, men jag tror det tåget har gått nu. Annat ändå i lampsken så här. Men däremot ta lång foto med långexponering mot en minut. Så jag kanske kan klippa in något och se om det var något att
hänga. Det är lite kondenser. Tänkte jag laga lite mat. Spriten. En specialflaska. Sådana här enkel specialplatta. Som köket kan stå på. Det är konstigt ibland hur man tycker, men just nu det känns liksom lite, det känns lite retro att elda med sprit. Jag kanske ska börja elda med sprit istället för gas, för känslan, den här lukten. Jag vet inte om jag har eldat med sprit sen lumpen. I sådana fall är det jättelänge sedan. Men ändå kommer liksom känslan tillbaka bara av lukten. Röd sprit. Pasta bolognese. Gått en liten stund här. Ja. Whoop whoop. Still got it. Snön är på väg att smälta. Så rör vi om. Gott. Och nu. Perfekt för att få i sig något varmt. Reflektion kring det här med ventilation nu. Lite kondens när man andas, men jag öppnade upp ordentligt här och sen öppnade upp ut en bit, springa utåt också. Här uppe finns det. Så är det väldigt mycket bättre. Jag eldar också. Ja, god morgon bara. Då är klockan 9. Solen går upp. Tittar ut här genom ventilationen. Det verkar dimmigt nästan, tror jag. Det här är ett litet vintertips också. Jag har gjort en som jag har. En liten påse, om man ska säga, av en skaljacka. Och satt den över fötterna. Om det bildas kondens så skyddar den sovsäcken. Har inte behövts alls där nere, känns som. Så det är superbra. Det var lite kondens för ansiktet, men det är ju, man ligger ganska nära andas så att det är inte så konstigt. Men att skrapa lite i taket också med handduken, som sagt. Jag tror inte att det var mer än kanske -7 i natt. Så att det gått bra. Färdigbredda smörgåsar. Det blir inte något under av energi och sådär, men väldigt praktiskt när man inte håller på greja så mycket med händerna i onödan. En termosmugg. Klassiskt ärv från andas 70-tal. Men lätt, och termosmugg ju känns rätt när det är 4-5 minus. Det blir kallt fort nog ändå, kaffet. Syftet med den här resan var ju lite grann, den här övernattningen var lite grann att testa utrustningen och den klarar lite tuffare vinterförhållanden. Tältet, mitt Hilleberg Unna, Hillebergs enmanstält, beskrivs ofta som att det inte har någon absid. Den har ju en liten absid och man kan bygga en liten absid. Nu gjorde inte jag det kanske jag borde ha gjort från början. Har också fått en del kritik för att det får en del kondens. Jag tyckte det var hanterbart, men det var påtagligt att det var kondens i början av kvällen innan jag fick ordning på det. Sen när jag väl öppnade upp och fixade en liten ränna ned till och sådär, så tyckte jag att det gick bra. Det var lite kondens ovanför ansiktet direkt, men jag tror det är svårt att komma undan det på ett litet tält när du sov så tajt. Och jag hade en liten handduk och torkade bort de dropparna som låg på morgonen. Jag tror det står sig bra jämfört med många andra än man ställt. Man kan ha, som jag hade, ryggsäcken inuti tältet. Det kan vara svårt annars. Men det är klart att om du jämför med till exempel ett
ett namash eller något annat lite större tält. Så med en riktig absid så det är klart, det blir lite en annan sak. Då har du andra möjligheter att komma undan väder och vind. Och det är klart. Mitt sovsystem klarade sig fint också, tycker jag. Hade ner mot -7 kanske på natten ute. Så med litet cellplats, vanligt liggunderlag, sådana här mitt från Situ Summit, extra long light och modell. Och sen de två tillsammans isolerade bra. Sovsäcken, Rinta Defense 4, och en komforttemperatur på -15. Hade jag lakan till det och så sov jag med en del kläder. Jag hade dunjackan på ett tag för att jag blev lite ruggig. Ska jag ner lite kallare så skulle jag nog... Det hade varit skönt att ha dubbla sovsäckar. Jag ska testa snöskor också. Ja, det var spännande. Det är kul. Alltså det är ju, man känner att man lever i benen. Men det är klart, jämfört med att pulsa fram utan snöskor så är det bra. Sen finns det ju många olika typer av snöskor. Jag har aldrig provat snöskor förut. Jag tyckte mina verkade schyssta. Men jag pulsar ju genom snön. Vilket jag tror det gör med nästan alla. Ja, alla egentligen. Det finns större jaktvarianter och sådär. Det är kul att testa på Skare sen också. Mina tillverkare i franska Alperna. Så att de ska vara bra att gå lite nivå på också. De har piggar under och bra gripklor fram. Stavar däremot. Nu tog inte jag med det. Jag glömde packa så jag inte ut i förrådet. I nedförsbacke inte minst. Tror jag att det är väldigt bra. Kläder. Ja. Jag har haft ett marinounderställ. På överkroppen, t-shirt och halvtunn dunjacka, hårglövs och skaljacka från Fjällräven. Det har fungerat väldigt bra. Jag hade med mig en riktigt tjock tröja också. Lite ytterligare förstärkning, men det har inte behövts. Klart, skulle jag bo till vindskydd hade det kunnat varit trevligt. Men och dra på sig en tjock tröja och kunna sitta lite längre och sådär, men... När jag kryp ner och satt i sovsäcken så funkar det här alldeles utmärkt. Och när jag sprang kring funkar det jättebra. Alltså går du med snöskor så skulle jag snarare så att jag hade för mycket kläder på mig, för lite. Så skulle jag anpassa klädseln tidigare. Det är ju jätteviktigt på vintern att man anpassar klädseln tidigt. Så att annars när man stannar till så fryser det till så blir det inget bra alls. Ja väl det. Då ska jag dra på mig skorna och traska tillbaka. Close the curtains, brew some herbal tea.